Sådär, tre positiva heltal större än ett har produkten 210. Hur många olika kombinationer av tal finns det? Och Här gäller det att primtalsfaktorisera. Så Jag, gör det. jag skriver talet 210 i en sån här liten box. Och så tänker jag mig 210. Det kan jag dela upp i faktorerna 10 och 21. Sådär. Och talet 10, det kan jag dela upp i faktorerna 2 och 5. Och 2 och 5 är primtal, så där är jag klar. 21, det går att dela upp i talen 3 multiplicerat med 7. Och 3 gånger 7, det är också 1. 3 och 7, det är också primtal. Så 210 är alltså. 2 gånger 3 gånger 5 gånger 7. Sådär. Och då ska vi se. Hur många olika kombinationer av tal finns det då? Om det ska vara tre stycken som ska tillsammans bli 210. Då kan man ju tänka sig 2 gånger 3 här som är 6. Så jag tar 6 gånger 5 gånger 7. Det är lika med 210. Jag kan också ta 2 gånger 5 här som är 10. 10 gånger 3 gånger 7. Det är också 210. Och Jag kan ta 2 gånger 7 här som är 14. Så 14 gånger 3 gånger 5 som är 210. På det där sättet. Så Nu har jag multiplicerat Tvåan med någon av de här tre faktorerna och skapat de här. Så då tänker jag att göra likadant med trian. Men då kan jag inte ta 3 gånger 2 för den har ju redan tagit. Så jag tar 3 gånger 5, det är 15. Så jag kan få 15 gånger 2 gånger 7. Det är 210. Och så sen tar jag 3 gånger 7, det är 21. 21 gånger 2 gånger 5. Det blir 210. Sådär. Men sen kan jag inte göra så mycket mer. Och så tar jag femman och Den kan jag inte multiplicera med 2 för det har jag redan provat. Och inte med 3 för det har jag redan kört. Utan jag kan bara göra den med 7. 5 gånger sju, det är 35. Va? 35 gånger 2 gånger 3 med 210. Och sen så kan jag inte eh, göra på något mer sätt. Och sjuan kan jag inte multiplicera med någon av de andra tre faktorerna. För det har jag redan kört. Så de här olika alternativen finns det då. Sådär. Så där. Så svar. Det finns sex stycken olika sätt att Faktorisera... Eh, eller inte att faktorisera. att eh, Från tre positiva heltal större än ett få produkten 210. Sådär.